Vi ska nu se ett exempel på användning av entydighetssatsen för teleplinom för att beräkna ett teleplinom. Och detta ger oss en alternativ strategi till att använda Taylors formel som ibland är svår att använda därför att det är svårt att beräkna derivator. Så låt oss se på det. Och exemplet vi ska se på här är bestäm tnx för den funktion där, ja, centrerad kring 0. Och vi ska alltså inte bruka Taylors formel nu, så nu ska vi inte derivera en enda gång. Nu ska vi alltså bruka entydighetssatsen. Och kom ihåg vad entydighetssatsen säger. Entydighetssatsen säger att om detta här är lika med ett polynom px, där denna är alltså av grad mindre eller lika med n, plus en felterm ex, som då är mindre än en konstant, gånger x upphöjt i m med m strikt större än n, då är alltså px lika med tnx. Så man kan säga att klara bestämma en sån formel på oavsett vilket sätt, ja, men då har jag hittat Taylor-polynomet. Vi ska klara att göra detta utan att derivera. Halleluja. Och nu är det ju så att den funktion här är ju en väldigt klassisk funktion, och den är knytt till den här formeln för partialsummor av den geometriska serien. Så låt oss komma ihåg det. Och vi kan faktiskt gå igenom beviset för det är ganska kort och trevligt. Så hvis vi nu har 1 plus x i kvadrat och häller vi 1 plus x upphöjt i n, så kan vi skriva detta på ett mycket kortare och trevligare sätt genom att förlänga med 1 minus x i täljare och nämnare. Multiplicera in den här nu till den och till den och till den, så får jag först den termen, då har jag multiplicerat den in dit. Sen får jag x minus x i kvadrat, där har jag multiplicerat den dit. Och sen får jag massa andra termer här, och till slut får jag alltså x upphöjt i n minus x upphöjt i n plus 1. Så var nere där är fortfarande den. Och där ser du att den tas ut av den. Den tas ut av den som kommer här näst. Och den tas ut av den som kom innan. Så det som står kvar här är bara detta. Och vad började här? Jag började ju med den här geometriska summan. Hur kan vi använda den nu? Jo, notera att den här kan vi splitta upp till den funktion som vi ser på, minus en term som ser sån ut. Och tar jag nu det att dessa är lika med de här, och så löser jag för det uttrycket där. Vad får jag då? Jo, då får jag att allt det här ger att den är lika med den plus den. Och här har jag ett polynom av grad med n. Speciellt är det nog av grad mindre eller lika med n. Och här, om man har lite tur, så är detta en term som är begränsad av en konstant gånger x, x upphöjt i ett m som är strikt större än m. Och i det här fallet så vill ju n plus 1 duga där. Så hvis vi tar i belopp där. Så denna i belopp ska det alltså vara mindre än det. Det är det som är kravet från entydighetssatsen. Är det så? Väl, här uppe är det ju så att vi har x upphöjt i n plus 1. Så den är fin. Men här nere har vi något annat. Så låt oss undersöka. Så låt oss ta nu beloppet av den genom den här. Detta är lika med beloppet sån gånger beloppet till den här. Och nu finns det en liten detalj här. För vilka x ska den olikheten här gälla? Väl, det räcker att det gäller för x tillräckligt nära det punkter vi vill ha teleplinomet centrerat kring. Och här vill vi ha det centrerat kring 0. Och då kan vi spöra, finns det något intervall centrerat kring 0 så att den här är mindre än en konstant? Väl, när x är nära 1 så blir det här väldigt nära 0, och då blir allt det här väldigt, väldigt stort. Men om x inte får vara nära 1, hur blir det då? Jo, så låt oss säga att på intervallet x är med i minus en halv till en halv. Vad händer då? Väl, den minsta detta kan bli är ju då 1 minus en halv, vilket är en halv. Så det största detta kan bli är 1 genom en halv, vilket är 2. Så det är faktiskt mindre än 2 gånger x n plus 1 på det intervallet där. Aha. Så då har vi visat att den här funktionen är lika med det här polynomet av grad lika med n plus den här termen här som uppfyller den olikheten där nära x lika med 0.
Alltså är detta här tnx och det här vill då vara ett uttryck för feltermen till det här polynomet. Så vi kan skriva så. Så här har vi alltså fått en alternativ formel som ser lite annorlunda ut än Lagrange's formel. Och det här är en bättre formel, för här finns det ju inget C. Här har vi fullständig kontroll överallt. Så på det här viset så har vi fått egentligen en bättre formel för n-ordningsdelarutveckling av den här funktionen centrerad kring 0. Och vi kan notera så att vi deriverat den här en gång och använt Taylors formel, så vi fått exakt samma sak här. Fast ett lite annorlunda uttryck här. Vilket, ja, det är inget konstigt med det.